Hagåsvallen ikväll. Serieledarna Västerås öppnade darrigt och första halvtimmen var fylld av felpass och höjdbollar. Det var istället Brage som förde spelet. Efter 30 minuter får så VSK sin första hörna. Det är backen Peter Markstedt som är sist på bollen. Efter det släppte nervknutarna för de grönvita den 38:e minuten. Ett inlägg som ser ut att gå förbi alla. Och så dyker Stefan Berlin upp längst bort. Berlin får målet, men det är egentligen Brages Göran Arnberg som ordnar en perfekt lobb över den egna målvakten. 3-0 kommer 4 minuter senare. Det är skytteligaledaren Thomas Andersson som står för förspelet. Och vid främre stolpen finns Mattias Elisson. I andra halvlek kunde sedan VSK spela ut. Redan i den första minuten petar Thomas Andersson in 4-0. Fint framspelare av kvällens bästa spelare, Mattias Elisson i Västerås. Och just Elisson kom sedan att stå i centrum. I 57:e minuten får han bollen strax utanför Brages straffområde. Stolpe in och 5-0 till Västerås. 6 minuter senare bjuder Elisson på kvällens prestation. Direkt vrist i bortre krysset. Något som till och med fick Liston att bjuda. Att Brage sen reducerade till 6-1 betydde inte så mycket. Det här var Västerås och Listons kväll. Brage hade chanserna men fick bara ett mål här i 9:e minuten. Frisparken går till Dusko Radinovic som via en Sundsvallsfot gör 1-0. I andra halvlek kvitterar dock Sundsvall och matchen slutar 1-1. 2-2, en halvtimme kvar. Båda lagen behövde en seger. Bernard Brečić missar en jättechans. Men han får tillbaka bollen. Och nu gör Brage-veteranen mål. 3-2 bakom Tor André Olsen, Bernard Brečić. Brage har slagit Hammarby i år och tar nu ytterligare en skarp. Andreas Thomas gjorde i matchens sista minut matchens sista mål. Brage Djurgården slutade 4-2, vilket gör både botten och toppen allt tätare. Resultat. Rutinerade Brage mot nykomlingarna Ludvika. Drygt 4 000 personer kom till Domnarsvallen i Borlänge för att se Brage spela mot Ludvika. Efter 10 minuter i första halvlek gjorde Brages Thomas Andersson matchens första mål. Ludvika kvitterade omedelbart. Målskytten heter Pontus Norrström. 5 minuter senare var det dags igen. Roger Forsman gjorde 2-1 till Brage. Ludvika tog sig snabbt upp till mål för att kvittera. Och det blev mål, men målskytten var Brages. Självmål alltså, och 2-2. Självmålet satte fart på spelet och mot slutet av första halvlek gjorde Brage sitt tredje och matchens sista mål. 3-2 alltså när Brage mötte Ludvika ikväll.